Har du tagit då? Jag tar i själv. Nej, har du inte med dig en fotocykel med vet du? Det är därför det är så tungt. Nej, men har du bara tillbaka på här för joxligt. Bonner, vad sa du 2 minuter till oss? Och där är du igen! Ja, god morgon, god morgon! Ja, du är lika blid. Ja, det är bra faktiskt. Du är god cykel. Ja, jag vet om du vill ha trödd lite på du och. Jag har en elektrisk hjärtemotor. Ser du att han är god att cykla? Jo, Henrik har låg i träning i 3 månader för att vara med på det här Arctic Race-grejan. Och tullet vet du. Jag måste ju säga det att det är imponerande ska du ha av lagningsplats här. Det är fantastiskt, det är fantastiskt. Är det du som styr allt här? Ja, jag passar på allt som är inne i hangaren. Jaha, och där har du mycket rart. Det är ingenting. Ska vi inte ha något värmestyr på oss du, Johan? Jo, jag har inte tid. Nej, så känner jag nu så ska jag bort på sporten och få tak i med några skickliga bilder då. Det är fint att se när man ska cykla sånt på kvällan. Du, har du lämnat mig? Du går och skravlar där bak, du måste cykla! Ja, men jag har tänkt för att prata med er barn nu. Nu kommer det upp ett stetskop bort i fjorden här. Kan du tro det så följ med oss här, tyskurten? Larsen, det där stetskop, den är ju båt. Är det?